Jag har ju utgått mycket från mig själv här. Och det har varit poängen att jag ska försöka utesluta allting omkring mig. Jag tycker om att inspireras av känslor och det är därifrån det kommer. Jag heter Elin Sundling, jag är 21 år och jag kommer från Härnösand. Min kollektion heter I Paint Myself Into a Corner. Min kollektion den innehåller mycket sidenplagg som jag har draperat mycket och jag har gjort steg för steg, så jag börjar kanske måla tyget och sen draperar jag tyget ut efter en siluett som stämmer med det målade tyget. För att jag tyckte det var en rolig grej och jag tyckte det verkar kul att få visa sig i sånt här sammanhang. Alltså jag har ju tänkt att vinna.